Ja, smakat Stockholm rullar vidare och nu står jag här med Elin Aronsson Beijs. Och du kommer ju från ett annat väldigt spännande projekt som jag har fått höra lite om här, som heter Food Loops. Ja, det stämmer. Och är en marknadsplats, kan du förklara lite? Ja, vi fungerar väl som ett Airbnb eller Blocket eller Hemnet, fast för livsmedel specifikt, livsmedel och dryck. Och det är endast business to business, inte riktat mot konsument utan det är lite större partier det gäller än vad konsumenter kan ta hand om. Alltså det är nästan lite svårt att ställa om i huvudet känner jag, Blocket för B2B och det är mat. Vilka är det som säljer och vilka är det som köper? Det kan vara alla möjliga företag. Vi har haft olika medlemsföretag som har donerat bland annat till Smaka på Stockholm. Vi har allt ifrån små grossister till välgörenhetsorganisationer. Vi har scouterna, vi har Skansen med oss som medlemsföretag. Olika frukt på jobbet företag som levererar fruktkorgar. Så det kan vara allt möjligt. Och vi försöker skapa ett nätverk av små och stora aktörer som kan matcha partier med överskott. Stort och smått. Ja, för det är det handlar om, det är överskott. Ja, det är all bra mat som riskerar att kastas av olika skäl men som skulle kunna ätas upp om man bara hittar alternativa vägar. För ofta har man ju som affärsverksamhet sina vanliga kunder som har vissa krav. Och så fort ett parti mat kanske inte passar de kraven så riskerar det att kastas. Och där vill vi hjälpa till med att hitta alternativa vägar så snabbt som möjligt. Det är ju spännande för vi har ju pratat med ett par liknande aktörer. De har ju riktat sig till konsumenter. Ja. Och det är ju intressant att det finns så mycket nya tankar runt det här och hur man kan komma ut med. Hur länge har ni funnits? Det är ett halvår ungefär. Jaha, ni så är väldigt nystartade. Färska. Ja. Och hur är status idag? Status idag är att vi växer sakta med fler medlemsföretag som går med. Både små och lite större. Men vi vill under det här året nu, resterande av 2017, se till att hela Matsverige vet att vi finns som alternativ. Så att ingen ska behöva kasta bra mat. Men var finns ni i Stockholm idag? Jag tänker rent fysiskt, hur går transporter och sånt till? Alltså vi har medlemsföretag som finns lite varstans. Flest i Stockholm, av det enkla skälet att det är lättast för mig att träffa företag runt här. Men vi har även Göteborg, norr om Stockholm. Det börjar sprida sig och vi sköter inte själva logistiken eller köper in partier utan vi ser bara till att företagen hittar varandra. Ja, det är ju som Blocket. Ja. Ja, men nu börjar jag förstå. Ja. Okej, så när de väl har hittat varandra och de har en användningsområde för det här. Ja. Och det behöver inte bara vara en butik som köper av en leverantör utan det kan vara ett företag som du sa som köper av en butik för att få en lite billigare fruktkorg eller för att göra en insats för miljön. Och exakt, ett exempel som är ett frukt på jobbet företag som ligger här i Stockholm, Ryska Postens skafferi. Fantastiskt företag som jobbar stenhårt med inte bara matsvinn utan andra hållbarhetsfrågor. Mm. Allt från energi till hur de transporterar sin frukt. Och de har gett till välgörenhet tidigare, men välgörenheten kan inte ta allt. Så de har ändå partier över med frukt som har sorterats ut av antingen skönhetsskäl eller så har de samlat in frukt från sina medlemsföretag och sina kunder som är bra frukt men som redan är betalad för en gång. Men som det svider och kastar lite. Och då har vi hjälpt dem att hitta kontakter med olika kaféer till exempel runt om i Stockholm som de kan donera sin överblivna frukt till. Och kaféerna i sin tur, till exempel Open Café vid KTH, kan göra smoothies eller baka bananbröd eller ge bort frukt till sina gäster. Man kommer ju Sverige till godo på något sätt. Vi håller de här eleverna på gott humör och skärpa hjärnan med frukt. Exakt, och från vårt sätt att se så spelar det mindre roll om det går till välgörenhet eller om det går till scouterna eller om det går till ren business. Vi vill bara se till att all bra mat kommer till nytta någonstans. Vilka är ni som är bakom det här? Det är jag tillsammans med en kompanjon som har dragit igång det här. Vi har också nyligen fått in en styrelsemedlem som hjälper oss med diverse frågor som vi kanske själva inte är så bra på. Till exempel affärsutveckling och kundnytta och hur man ska ta betalt och förtjänsten och så vidare.
Så att vi bygger sakta på i egen takt. Men gör det här på fritiden eller på heltid? Ja, så jag har sagt upp mig från mitt jobb, så gör det här i heltid. Även fast det inte betalar sig i form av lön än så länge. Nej. Men det är dit jag hoppas att vi ska komma. Verkligen, det är fantastiskt roligt att höra de här initiativen. Det känns som det bara är i början av någonting stort. Hur vi kan använda internet och ny teknik och allt. Jag tycker att det bubblar överallt. Man hör om initiativ, man hör om samarbeten mellan företag. Det är någonting som händer just med de här frågorna. Och det är ju toppen. Ja. Det är fantastiskt. Det är det. Äntligen. Verkligen. Tack Elin, lycka tack. Till. Tack.